Projektet är då ett pedagogiskt samarbetsprojekt mellan oss och andra lokala kulturarvsinstitutioner för att jobba i klasser och ta fram en modell där eleverna fokuserar på en lokal plats och söker information både digitalt och analogt och sammanställer det och delar med sig på till exempel wikimedia.se och Wikipedia och också då platser.se som en annan plattform för den här platsens berättelse. Säg något mer om den. Mm. Och vi har ju då väldigt medvetet valt att använda befintliga platser och vidareutveckla dem och tänka sen att andra ska inte behöva komma på en ny plats där man då kan dela sina berättelser utan just använda de befintliga. Och platser, där har eleverna publicerat sina personliga berättelser om den här platsen som de själva har valt. De har fotograferat, de har dokumenterat med hjälp av att de har ritat sina platser och också laddat upp de här bilderna på sajten.